I guess they follow the mommies. I think so. Yeah, probably. More or less. Yeah, more or less. Hold it. Utanför som lockbete istället kanske. Kanske. Åh, något nytt att titta på. Ja. Istället för att stå här bakom. Ja, det var lite dumt upplägg. Tänkte inte på det. Så nu går ni vidare. Vi kan hälsa mer sen. Ja. Oj. Hallå. Hallå. Är det hierarki vem som får gå först också? Kan vara, men jag tror att det är den som hinner smita igenom först. Ja, liksom. Ja, ja. Hon brukar nog. Traffic jam at the exit point. Oh, yes. She wants hay. Yeah. Plus also curiousness induced traffic jam because they go where they see who we are. Why we are here. Very curious. Nay, that's my shoes. Go, go. Go. Okay, they're almost out. Very stubborn, she's very stubborn.
Go. Kan du köra på honom? There, she finally made it.